Kära lyssnare, säkert är det så att det är väl ingen skam att erkänna det så här långt efteråt. Jag menar, det har väl alla gjort. Säkert är det så att ni liksom jag och alla andra som barn har pallat äpplen. Någon gång har ni gjort. Kanske flera. Ja, ni kanske rent av är en sån där som öppet brukar skryta om era äppelknyckaräder mot trädgårdarna i barndomens lilla stationssamhälle. Det finns väl knappast någon som inte kan berätta den där historien om de där särskilt goda äpplena i den där extra strängt bevakade trädgården som ägdes av den där, ni kommer ihåg, mer än normalt elaka gamla gubben som som det var så roligt att lura. Jag kommer själv ihåg en gubbe som spände ståltråd kors och tvärs över sin tomt så att vi skulle snubbla då och slå oss när vi kom dit. Och jag minns våran förtjusning också när vi upptäckte de där trådarna och sprang hem och hämtade en avbitartång. Och sen nöp vi systematiskt av varenda ståltråd i små, små bitar som spreds över hela trädgården. Ja, man var hemsk. Men det är väl ursäktligt. Man var ju bara barn. Och barn, de är ju så snälla och fina innerst inne. De leker ju bara. Egentligen så vill de ju inget ont. Eller hur? Det är annat med gamla ondsinta gubbar som inte ens unnar traktens barn och smaka på ett gott äpple. Är man så snål och grinig, då får man väl skylla sig själv. De satt som vanligt och berättade historier för varann efter middagen. En gång i veckan brukade de träffas. Apotekaren, postmästaren, veterinären och hälsovårdsinspektören i det lilla samhället. Alla hade de det gemensamt att de tyckte bättre om en välberättad historia än till exempel kortspel. Den här gången var det apotekarens tur. Han stirrade in i brasan en stund och lät lättgroggen stå. Ni kommer kanske inte att tro på det här jag tänker berätta, sa han. Det hände i Småland under andra världskriget och det var sockerransonering och alla ungarna brukade stjäla äpplen om hösten. Om det nu var av behov av frukten eller för spänningens skull vet jag inte än idag, men det var bland det roligaste vi visste. Där jag växte upp fanns det en elak gammal gubbe som hade ett träd med en unik sorts nästan genomskinliga äpplen. De där var vi särskilt efter. Gubben var mycket rädd om det där värdefulla trädet. Han höll till och med vakt om nätterna ibland. Och desto ivrigare blev förstås vi på att överlista honom. Vi väntade tills han slumrat in där han satt på sin bänk och sen klättrade vi upp. Trädet var stort och bar massor av frukt, så vi hade nöje av det kväll efter kväll. Det fanns förstås andra och lättillgängligare trädgårdar, men för oss var gubbens den roligaste. Men så en dag hände det något. Pappa var distriktsläkare och hade skickat mig till grannbyn i ett ärende. Jag var 10 år och snabb på cykeln. Men på hemvägen fick jag punktering. Jag fortsatte till fots, dragandes på cykeln. Det var tryckande hett denna augusti eftermiddag och jag gick allt långsammare. När jag nått tillbaka till utkanten av vårt samhälle skulle jag passera den elaka gubbens tomt.
Jag kände mig skyldig förstås och tittade inte ditåt. Men så hörde jag ett besynnerligt väsande ljud alldeles innanför häcken och stannade. Det måste vara en stor orm, tänkte jag. Ljudet hördes alldeles intill den enda öppningen i häcken där vi brukade krypa in för att knycka mannens äpplen. Det var en oemotståndlig frestelse att hoppa ner i diket och åla dit in för att ta reda på vad som hände. Och där fick jag också se en besynnerlig syn. Gubben satt på bänken och spelade på kam. Det var han som lät som en orm. Men framför sig hade han en stor rund korg med flätat lock, och locket rörde sig med mjuka stötar tills ett ormhuvud långsamt stack fram med spelande tunga. Det var en stor utländsk orm av något slag som jag aldrig hade sett på bild. Efter en stund började ormen svaja i takt med gubbens huvudrörelse. Han satt med ansiktet mot mig, och när han plötsligt lyfte blicken och såg mig rakt in i ögonen blev jag som lamslagen av rädsla och skuld. Det var första gången jag såg honom i dagsljus, och det drog en kall kåre över ryggen på mig. Hans ögon var alldeles gula och lika intensiva och iskalla som på en orm. Jag fick för mig att han hade mer gemensamt med djuret framför sig än med människor. Inte kunde jag heller släppa hans blick. I en evighet låg jag där på mage i gräset medan solen störtade hetta över min nacke och rygg, och ormen vaggade och vaggade till surrandet av den entoniga melodin. Blicken från mannen borrade sig in i min hjärna och brände bort alla mina tankar. Jag hade hört att han kunde stämma blod och trolla, och antagligen hypnotiserade han mig nu. Eller också svimmade jag helt enkelt där i hettan. När jag vaknade var det dunkelt och svalt omkring mig. Efter ett tag upptäckte jag att jag låg på några säckar nere i en källare där jag aldrig hade varit förut. Efter ett tag såg jag att rummet var tomt, så när som på den där svarta korgen med ormen i. Locket låg löst. Med dunkande hjärta lyssnade jag omkring mig. Det var ju inte alls omöjligt att ormen hade sökt sig till värme här nere. Det varmaste där inne var jag. Kanske låg den redan intill mig här, inkrupen i säckarna. Rädslan fick mig att darra när jag oändligt långsamt vred på huvudet för att kanske få syn på den svarta, zigzagmönstrade kroppen någonstans. Om jag blev dödad av ormen här nere skulle ingen någonsin hitta mig. Mannen skulle säkert gräva ner mig i sin trädgård någonstans. En liten rörelse alldeles intill armbågen fick mig att handlöst slänga mig ut över golvet. När jag vände mig om såg jag att jag hade gjort alldeles rätt. Där under tyget var den. Den grova väven buktade upp där djuret kröp framåt inuti säcken just där jag hade legat. Det förflyttade sig med några bågformiga rörelser och la sig sen till ro. Jag hade rullat iväg så långt över golvet att jag hamnat tätt intill den svartmålade korgen. Jag till och med stötte emot den med ena foten. Då kände jag att den skalv till och att tyngdpunkten i den plötsligt förflyttades medan locket lyftes någon centimeter. Sen föll tillbaka på plats. Ormen var inte ensam i sitt slag där inne i det kala rummet. Redan innan jag kastade mig mot dörren visste jag att den var låst. Det heter att rädslan gör en människa stark. I varje fall gjorde den mig vig. Jag hoppade rakt uppåt väggen och lyckades få tag i fönsterkarmen och klänga upp så att jag stödde kroppen på ena armbågen
medan jag med andra handen lyckades få upp hakarna. När jag klängt ut genom den lilla öppningen lät jag mig mjukt falla ner på marken. Det var natt. Jag måste ha legat där nere i flera timmar. Månen sken över trädgårdsgången som ledde ner till grindarna. Men där kunde jag inte gå, för grusets skull. Då skulle han höra mig. Jag måste ta mig ut genom hålet i häcken, springa förbi trädet med de speciella äpplena och ut i friheten. Jag låg och lyssnade först. Det var alldeles tyst omkring mig. Så tyst att jag tyckte mig höra hur ormkroppen där nere hasade över jordgolvet. Kanske fanns det vattenledningar längs väggen som den kunde klättra upp på och komma efter mig ut genom fönstret. Vid den tanken kom jag blixtsnabbt på fötter och störtade iväg genom det daggvåta gräset ner mot den svarta, raggiga häcken. Men när jag hunnit fram till äppelträdet sköt mig en ljusblixt i ögonen och jag stannade förvirrad. Sen kom en till. Och en till. Det lyste från äpplena. De snurrade fritt som om de hade hängt i en julgran. Något blänkte skarpt på dem där de rörde sig i månljuset. Och nu såg jag också att en av grenarna svajade till. Jag tog ett steg närmare. Lycklig som aldrig förr. Jag var inte längre ensam här. Det måste vara någon av mina kamrater som satt i trädet. Riktigt säkert var det förstås inte. Försiktigt tog jag några steg åt sidan mot raden av hallonbuskar. Ifall det var ett trick av gubben som kanske försökte locka mig dit för att ta mig på bar gärning. I samma ögonblick kände jag en gevärspipa i ryggen och en röst andades att jag skulle vara alldeles tyst. Gubben hade stått där, hopkrupen bakom hallonbuskarna och väntat på mig. Nu lutade han sig fram över mitt öra. Titta! Viskade han. Och jag såg med ens vad det var som blänkte. Han hade plockat äpplena och hängt tillbaka dem med hjälp av sytråd efter att ha preparerat dem. Blänken jag såg kom från rakblad som satt instuckna i fruktköttet. Gevärspipan stötte menande mot min rygg och jag förstod att han skulle skjuta om jag varnade de andra. Jag förstod att han var galen och att det här kanske var min sista stund. Samtidigt såg jag pojkhanden som stack fram ur grönskan och slöts kring ett av de förfärliga äpplena. Det satt hårt fastbundet och handen gjorde ett ryck. Medan skriket ekade ut i den tysta nejden sprang mannen fram till trädet. Han knuffade mig med sig och jag föll framstupa. Något vått droppade ner på min kind från äpplet som fortsatte att snurra och blixtra över mitt huvud tills mannen fått grepp om det och lossat den lilla fingertoppen från äggen. Mer såg jag inte. Jag krällade bort på alla fyra, kastade mig så fort jag kunde genom gräset ner mot öppningen i häcken där redan mina kamrater skrikande av fasa och smärta hade trängt sig ut och rusat bortåt vägen. När jag kom hem berättade jag alltsammans. Knappt hade jag slutat förrän det ringde på dörren och där stod min lekkamrat med sin mamma och handen i ett genomblodat bandage. Medan pappa behandlade honom talade mamman om att polisen var på väg till mannens stuga. Här tystnade berättaren. De andra männen kring brasan såg fundersamma ut. Till sist sa hälsovårdsinspektören undrande: "Vad hittade polisen då?" Apotekaren suckade. "Ja, det var ju dystert.
Gubben var redan död när de kom fram. Han låg nere i källaren hos ormarna som hade huggit honom. Ingen svarade. Veterinären som var kvällens värd rörde om i brasan och fyllde på deras glas. Postmästarens cigarr hade slocknat och han tände den på nytt. Gubben hade alltså släppt geväret, sa han. Och ni var väl en 3-4 grabbar minst. Som förstås kunde ha tvingat ner honom i källaren, sa inspektören. Och också tvingat honom att sätta sig på säckarna i hörnet där ormen fanns, sa veterinären. Som han inte visste om, sa postmästaren. Eller hur? Sa inspektören. Apotekaren undvek att se dem in i ögonen. Han lyfte sitt glas. Det var så länge sedan det hände, log han. Det är inte lätt att minnas allting.